Blåmesen är mindre än talgoxen. Gässan är himmelsblå och ansiktet övervägande vitt med ett svart band genom ögat. Blåmesen besöker gärna fågelbord under vintern där den hackar på talg och äter oljerika frön och bröd. Blåmesen är en av de fåglar som kan urskilja ultraviolett ljus mycket bättre än vad människor kan göra. Och detta innebär då att blåmesen som då har en blå gässa, den reflekterar mycket ultraviolett ljus. Och då kan den lätt urskilja en hona från en hane eftersom de reflekterar olika mycket. Blåmesen är ettrig som få. Har blåmesen bestämt sig för vad han vill ha så låter han sig inte jagas bort utan strid. Under parningstiden så reser både han och hona gässfjädrarna som står som en liten blå kam. Blåmesen har av okänd anledning ökat betydligt sedan 1985. Under de senaste 30 åren har det samtidigt skett en kraftig expansion av häckningsområdet mot norr.